Tjena, tjena! Pipdans från er, 2024. Och vi ska göra lite annorlunda koncept i år, för jag brukar gå en promenadrunda här och bara se vad som händer. Jag ska ha micken igång och kanske surra med lite folk, men vi får se. Och först går vi till ditåt. Se om man kan surra med dem. Och se vad som är nytt för i år när det kommer till Tivoli-grejer. Choklad. Tjena! Tjena! Ja, det var det. Det är Thomas Selmer. Let's go.
What's up? Huh? What's up? Very good. Good, good. Hello. Ja, men du. Vart sänds det här då? Tuben, YouTuben. Vart då någonstans? Jag heter Kong Gig. Sa du? Kong Gig. King Gig, men det var fel, så var Kong Gig. Kong Gig? Japp, japp, japp. Ha det så gött. Samma. See you later. Vi inväntar dödsmatchen här. Vilken krock! Ja, en till! Den såg lite väl allvarlig ut. Ja. Kanske någon annan. Jag hamnade på film om det var här. Jaha, okej. Okay. Så hög hastighet. Thank you.
lite varning. Det kan vara lite flashande ljus för er som har epilepsi. Bara så ni vet. Nostalgitältet. Varenda gång jag varit här så har jag råkat träffa någon av mina chefer. Så förhållandet träffar ingen chef just nu. Jag har inte emot det, men de var inte med på film. Tjena vakten, går det bra med att smita in varje vända? Okej. Okay. Det var någonting nytt. Jag tänkte bara filma en snabbis. Tjena. Här var det folk. Kanske värt att tillägga, jag druckit lite grann. Vi får se hur kvaliteten blir. Jag tror inte det kommer att vara här. Mitt mål är där borta. Eller så långt det kommer att finnas om det. Uppdrag. Labyrint här. Tjena. Du är här inne och. Ja, överallt är jag. Jag är min kompis, den här. Nu är planen, fast härifrån. Någon som är
säga att det gillar jag, men det är lite trångt här. Eller så är det jag som är bäst år. Jag gissar på första med bilen. Det är ganska trångt det här då. Välkommen till social tillställning, Kalles festivaltält. Där har vi folk som är sociala av något. Va? Vi måste ju självklart gå dit. Jag tror att Kruto spelar just nu. I'm back. Flaskor. Förr
förra år så regnade det, så det var ju typ översvämning här. Och så var det fullt med flaskor överallt. Det var grymt. Jag måste säga, min Osmo Pocket hanterar ljus väldigt bra. Nu är det typ nästan mörkt. Och man ser det ändå ganska bra. Okej, tjena! En vända hit först. De har precis spelat klart så att... Det kan störa. Och toaletterna kan vi slippa faktiskt gå till. Vad fan? Tjena, vad gör det? Mycket Mariestad. Det kommer inte för helvete, var är kameran? Här är kameran. Tjena grabbar! Kungig för helvete! Fan, vilken gutt! För jag sa ju Kalles område. Sociala nivåer. Till alkohol. En Mariestad. Bra val. Det är bra. Norrlands hus, också gud. Ja, något fint. Ja, men du! Ska du blanda någonting? Ja, men attan, så jag återkommer. Oh! Söker efter rosa gänget. Det är... Oh! Det är ett socialt gäng. Jag är tillbaka hit igen. Jag får vara med. Självklart! Joina! Awesome, snubbe! Se! Ja! Rosa gänget! Tjena, Kongi! Tjena, Kongi! Åh, till
Silver Konge! Två medlemmar! Jag sa ju, rosa gänget! En till ska vi hitta! Rosa gänget, var är? Där är de, där är de, där är de! Och jag vet att det vi bygger upp nu, det blir en dag till våra barn ska ha. Jag vill så gärna ha en tro på framtiden, en tro på sanningen, en tro på gemenskapen. Fan vad gött! Nu! Jag tror jag stannar här en stund till. Vad säger ni? Ska vi stanna här några minuter till? 5 minuter! Det där är ett tecken, det innebär medlemskapet. Gött! Ja, men du, det där är inte okej, hör du. Nu går du dit. Kom tillbaka. En sekund bara. Så. Se jag. Då, tjena! Kalles vinner lätt. Social nivå högt. Stämning högre. Ölen högst. Näst högst. Men karaoketältet har ju nytt område. Se vad de kan bjuda på. Tjena här, får jag min kompis gå in? Får jag min kompis gå in? Jag ska bara dokumentera platsen här då. Vi ska gå, vad sa du, en gång till? Ditåt. Mycket snällt. Jag tänkte köra en slager. Gött! Slager! Okej, där är Copra Strike. Copra Strike! Gå hit istället. Yeah.
Skön stämning här då. Käll pizza. Tjena, vad har ni för alkohol här då? Tjena, vad har ni för alkoholservering här för något gott? Ah, okej. Okay. Då får jag... Good, good. Ah, jag får komma. Ja. Tjena! Hej, tjena! Welcome to the video! Ah, I see. Okay. Jag kanske inte får någon copyright strike ändå. Jag är lite osäker, men jag kanske. Han ska bättre än mig i alla fall. Skön stämning här då. Mycket skön stämning. Vad säger som att vi går till Kittel? Se om vi kanske kan ta oss in det och se hur tempot är här. Jag tror maskinen spelade där 10. Jag måste kolla. Okej, då har man nog spelat klart. Tjena! Tjena! Kommer då! Gänget! Eva, jag tror vi har gått rätt väg. Vi fortsätter. Okej. Vi får se, jag ska bara snabb väg in. Så vi får höra vad vakten säger, men jag tar mig in och så ut. Det lär vara grym stämning här på Kitteltältet. Är det bra content? Mycket bra content. Sociala folk är grym. Streamar du? Nej, det gör jag inte. Tobi, japp. Tjena, går det okej att ta en vända förbi? Ska se hur stämningen är här borta. Två med in. Hopp, hopp, hopp. Det är så. Åh! Tjena, tjena! Tjena! Nu är det tävling. Vänta, kan vi få en kamera mot kamera? Kamera. Åh! Oh. Snyggt, det där var väldigt tjusigt. Och så sen.
Ja, repris. Repris, repris. Ja. Vad gör du då? Jag bara ser tempot här då. Nej, jag ser inte ute. Nu går vi inte ner. Ah, okej. Okay. Ja, det var värt ett försök. Var det bra konsert? Ja, den förra såg jag knappt. Va, är du på maskinen? Ja. Ska de spela nu eller? Ja, snart. Okej. Åh! Oh! Rosa väktarna! Två medlemmar. Hej, Gonge! Tjena! Tja, bro! Eran VIP-gubbe är där borta. Åh, den är där borta? Ja. Läget! Sex veckor. Har du kamera? Åh! Gud! En kor! En kor! Bra stämning här då. Kalle på första platsen kommer till stämning. Nummer två, kittel. Nummer tre, nostalgi. Och nummer fyra, karaoke-tältet. Bra jobbat! Vi gör en reprise nästa år och ser stämningen. Trycket här.